Snart är det SM i vintersimning i Skellefteå. I vintersim handlar det om att simma 25 meter bröstsim så snabbt som möjligt. Och på ett träningsläger utanför Skellefteå har en av deltagarna nu tagit sitt allra första vinterlopp. Jag var lite nervös för den här som var på. Hur är det? 10 grader kallt i luften, en halv grad där nere i träningsvaken. En vecka kvar till SM-tävlingarna i Skellefteå och nu pågår stenhård träning här i Kusfors. Hur känns det i vattnet? Kallt om fingrarna, bra i magen typ. Bra i huvudet. Jättekallt om huvudet, eller fingrar och tår. Här i Kusfors är Skellefteälvens is en halv meter tjock. Värre då nere vid stadshuset Brinken där själva tävlingen ska gå av stapeln. Där har man måste nu spola vatten på isen för att försöka rädda tävlingarna till helgen. Åh, ja. Du blev inte avskräckt? Nej, faktiskt inte. Mycket bättre än jag trodde gick det. Mycket bättre. Tårna håller på att sprängas. Så känns det i himlen.